Nästa, nu har vi två variabler, vi har x och y. Så vi ska försöka, vi har det här uttrycket, har vi a där. Vi har uttrycket x är därmed 3, den här är vårt uttryck. X är därmed 3 upphöjt till y. Så vi har x nu då är det 4, då skriver jag det, är därmed 3. Och sen har vi ju exponenten där som är 2, alltså y är 2. När man gjort den så samlar man adderar den som finns i inom parentesen så har vi 7 upphöjt till 2. Vill ni ha parentes fortfarande? Det är okej. Men jag väljer att inte ha det. Så har jag 49. 7 gånger 7 är 49. Ja, jag kanske kan skriva det. 7 multiplicerar med 7 betyder det. Nu ska vi titta på b. Då har jag 7 som är x är därmed 3 upphöjt till negativ 2 denna gången. Så har vi 10 upphöjt till negativ 2. Och det finns ju en lag, exponentlagen eller potenslagen som säger så här. A upphöjt till negativ x är exakt samma som 1 genom a upphöjt till x. Om ni kommer ihåg det. Jag tror det kommer lite senare. Jag vet inte varför de har introducerat här redan. Men ja, vi tittar på det. Så har vi 1 genom 10 upphöjt till 2 istället där. Som visar i den här då. Och då har vi 1 genom 100 eller lika med 0,01. Prova och knappa in den i er. Om ni räknar så ser ni att det är sant. Okej, ska vi titta på, och det här är C, jag gick igenom C, förlåt. Och då har vi B nu då, det är lite konstigt ordning. Och sen vi har negativ 5, är vår x, är därmed 3, upphöjt till negativ 3. Positiv 3, inte negativ denna gången. Upphöjt till 3 bara. Okej, då har vi negativ 2, den här blir negativ 2. Upphöjt till, det är fortfarande en parentes, det är därför jag har sagt det innan, att det är okej att ni behåller parentes. Därför att ni ser här nu när ni har negativ inuti parentesen, kan ni inte ta bort parentesen, tyvärr. Många som har gjort fel med det. Så här är det okej att behålla parentesen här, även det är positivt. Så ser ni att, så blir det inte förvirrad när det är negativt. Så har vi här nu då, har vi negativ 2, betyder det. Multiplicerar vi negativ 2 som är negativ, och sen negativ 2 som är negativ. Så har vi negativ 8. Här är svaret, inte 8.